Hej! Idag planterar vi julnötter. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardener. Det finns det julnötter ute i butikerna och de går faktiskt utmärkt att plantera. Nu är de här från Italien och södra Europa så de passar inte riktigt i vårt klimat. Men in i ett växthus går det fint. Jag har till exempel en mandel nu som är säkert 3-4 år gammal. Och det enklaste sättet att plantera sån här, det tycker jag är att efterlikna naturen. Så nu får ni tänka er att jag är högt upp i nötträdet. Nötterna är klara och så faller de ner. En valnöt till exempel, eller en ätlig kastanj, eller en hasselnöt, eller en mandel. Så, nu har de ramlat ner. Och det som händer då är att det kanske blir lite mikroskopiska sprickor i de här som gör det lite enklare för grodden att sen komma ut och att det kommer in lite vatten i dem. Om de inte spricker så är inte det hela världen, för de brukar komma ändå, det bara tar lite längre tid. Nu ska vi plantera dem. Får vi tänka oss att kanske en fågel eller något annat djur har tagit nöten, kanske grävt ner den för att ha den till senare. Och då väljer man väldränerad jord. Gärna med liksom grus i. Sån här halkgrus som man kan köpa nu är riktigt bra. Lägger man ner alla nötterna där och så täcker man dem med lite jordblandat grus. Och sen sätter man den här krukan utomhus. För de här nötterna vill gärna ha en kall period, så kallad stratifiering. Det vill säga att det blir minusgrader och sen blir det plusgrader. Vissa nötter vill ha flera perioder av det här. Så det funkar fint. Sen vill man dock undvika att det kommer riktiga djur och tar de här nötterna, så behöver man skydda dem. Och det enklaste sättet jag har kommit på är egentligen att ta en annan kruka och sätta ovanpå. Nu är jag ett litet hål här. Men om någon liten mus lyckas klämma sig igenom där, ja då får han väl ha lite fest där. Sen i vår tittar man till det här. Förhoppningsvis har det blivit en liten grodd på vissa av de här. Och då kan man sätta dem i krukor så får de växa upp. Sen tar det några år. Men någon gång kommer det bli egna julnötter. Lycka till!